När jag var 15 år, hösten 33, då kom far min hem och han frågade vem ska nu försörja oss tre. Han hade sparkats från sitt jobb den dagen, han och många fler. För det var lågkonjunktur, nu stod nöden på lur, han fick aldrig något arbete mer. Far och mor kom ofta i gräl, och far han söp för att glömma bort. Hans livskraft tog slut och när han flyttade ut så kramade han mig så hårt. Greppet hårdnar om kropp och själ. Det lever vår arbetsköpares väl. Vi utsugs tills vi blir som levande lik. Sen blir vi ett nummer i svensk statistik. Under den gyllene välfärdens år slet jag för mitt levebröd. Och i stålindustrin vid en bullrig maskin fanns det jobb i överflöd. Vi 200 man höll fabriken igång, vi jobbade i gaser och damm. Och ur arbetarhand överallt i vårt land växte rikedom fram. Visst fick jag det bättre än jag haft förut, men priset har jag betalt. Dessa gyllene år har satt sina spår, sina slavar förbrukar dem snabbt. Greppet hårdnar, det tar våra liv. Stressen och hetsen blir allt mer intensiv. Och ska vi göra slut på slaveriet i vårt land, får vi slita makten ur borgarens hand. I välfärd eller depression är det alltid vi som trycks ner. Trots allt snack och allt prat om vår arbetarstat blir de arbetslösa allt fler. Så lyssna noga nu min vän på det som jag har sagt. Världens 30-talskris kommer nu i repris, det är följden av borgarnas makt. Om ni unga ser er plikt och reser er och slåss, fast en gammal och grå ska jag kämpa ändå, för framtiden tillhör oss. Greppet hårdnar, men kämpa emot. Tillsammans kan vi knäcka borgarnas fot. Och mena det vi strider på klasskampens.